Det har gått 1 år och 2 månader sedan Katarina Söderbergs son blev ihjälskjuten. Klockan 2 i eftermiddags friades de 3 åtalade poliserna. Det förändrar ju egentligen ingenting. För att Erik är ju död. Och han kommer ju inte att komma tillbaka. Men det jag hoppas på är ju att det som hände ändå ska leda till någon förändring. Fallet har ramats in av den för många obegripliga frågan hur polisen kunde skjuta ihjäl en 20-åring med Downs syndrom. Mentalt var Erik Torell på en 3-åringsnivå, men i en vuxen kropp. Poliserna kände sig livrädda av hans låtsasvapen i plast som liknade en riktig kulsprutepistol. Åklagaren höll med om att de hade rätt till nödvärn fram tills han vände ryggen till, vilket de enligt åklagaren borde ha sett. Men enligt tingsrätten har det inte gått att bevisa hur Eriks kropp rörde sig under de korta sekunderna, och när han vände sig om är det inte säkert att poliserna hunnit uppfatta det. En möjlig förklaring kan vara att det handlar om tidsfördröjningar, att det tar tid för människor att vid stark stress uppfatta saker. Så de kan ha upplevt att mannen stod mot dem, men i själva verket när de avlossar skottet så har mannen kunnat röra sig lite. Advokat Anton Strand försvarar den polis som sköt det dödande skottet. Jag är förstås väldigt nöjd med att det blev en friande dom för min klient. Det är ju en förfärlig tragik i att man har sett sig tvungen att öppna eld mot en person som inte utgjort något rejält hot. Men där och då gick det inte att konstatera det. Tingsrätten friade även insatschefen som var åtalad för tjänstefel. Nu har parterna 3 veckor på sig om de vill överklaga. Åklagaren Martin Tidén säger i ett pressmeddelande att domen kommer att ta tid att läsa och analysera. Erik Torells mamma säger att hon ändå fått flera svar på hur det kunde sluta som det gjorde. Kanske kan se det lite mer från polisernas synvinkel. Även om jag självklart nu då kommer arbeta mest för att Eriks jämlikar ska bli säkrare i samhället och i sin vardag.